14, fyrhörningen ABCD är en parallellogram. Jag har kopierat från nätet. Den här under då, parallellogram. Så har vi A, B, C, D, ser vi. Diagonalen AC. AC. Delar ABC. D är två trianglar, så jag ska ta AC där nu då. Så, och sen tar jag dit då. Som ni ser nu. Okej. Förklara varför trianglarna är kongruenta. Okej. Hur ska jag förklara? Okej. Parallellogram betyder att den här och den där är lika långa. Och den här och den där är lika långa heller. Och den här AC är lika lång. Så om jag säger så här. Parallellogram, definitionen av parallellogram säger så här. AD är lika med BC. Och sen har vi AB är lika med CD. Och sen har vi AC. Naturligtvis är lika med AC också. Det vill säga triangel ABC är kongruent med triangel ACD. Varför det? Sidan, sidan, sidan. Tre sidor är lika långa.